Ann-Sofie Näslund, vår reporter på plats, som har följt talet live där i Erie, Pennsylvania. Ann-Sofie, vad säger du? Jag såg själv att du twittrade om när han, på tal om att han var sarkastisk när han uttalade sig om att Obama grundat IS. Så sa han, ja, det är klart att jag var sarkastisk, fast kanske inte helt sarkastisk om jag ska vara ärlig, sa han ju nu under talet. Han backar från sitt uttalande men ändå inte på något sätt, eller hur? Backade väl i en sekund och sen plötsligt så ändrar han sig igen. Det är lite så det är med Trump, det gäller att hänga med i svängarna. I morse så twittrade han ju alltså att han var sarkastisk och att alla andra som har missförstått. Och det sa han ju nu när han började tala om det här, så sa han självklart var jag sarkastisk, självklart var jag sarkastisk. Och så började han prata om det och så sa han så här, men ska jag vara ärlig, inte så sarkastisk. Och då började ju folk skratta väldigt mycket här för att det svänger snabbt som sagt, så att det är fortfarande oklart ifall han var sarkastisk eller inte. Det får man ju konstatera efter det lilla insticket. Ja, vi ser Ann-Sofie hur den här enorma salen nu snabbt börjar tömmas. Hur var reaktionerna? Hur var det att stå där? Vi hörde ju under talet jubel i princip hela tiden över allting han sa. Var det så du upplevde det också, att hans anhängare i stort sett bara sväljer hans budskap med hull och hår? Ja, vi pratade ju om det innan inför hans tal här, att det är många som nu säger att de kommer få svårt att rösta på honom. Det kom en undersökning i veckan som sa att var femte väljare tycker att det bästa vore ifall han, eller var femte republikan ska jag säga, så att det bästa vore ifall han hoppar av. Men det syntes ju ingenting här bland de här hängivna fansen, utan här var det ju väldigt många som jublade hela tiden. Folk skrek, vi älskar dig, och folk var ju med väldigt mycket i publiken. När Donald Trump började prata om frihandelsavtal och NAFTA, så var det en av de som stod längst fram som sa TPP, alltså ett annat av frihandelsavtal som Donald Trump är väldigt emot. Och då sa han, ja, tack för det, tack för att du påminner mig. Så folk var ju väldigt med här. Jag vet inte om det uppfattades för er som kollade på det på TV också, men det var ju en del motdemonstranter också som dök upp här. Det var bland annat två killar som började ropa Black Lives Matter när Trump pratade om poliser. Och då som Trump sa att era mammor röstar på mig, och så skrattade folk och sådär. Så att folk var ju väldigt, väldigt med på noten, och det var en hög stämning. Det får man absolut konstatera. Det var ju hundratals, tusentals skulle jag vilja säga, Trump-anhängare där på platsen. Och vår reporter på plats, Axel Öberg, har nu träffat en av dem. Ja, hej. Vi står här med Brett som precis har lyssnat på Donald Trumps tal. Ska vi se vad han tyckte? So, what did you think about the speech? I thought he had a very good speech, and I thought Congressman Kelly honestly probably even had a better speech at the beginning. Trump has had some trouble in the polls the last week. Do you think his speech is going to affect the polls? Well, his speeches lately have been pretty decent, and I think he'll go back up, but it's seesawing right now in the early stages of the campaign, I guess. So what do you think about his chances to win here? In Pennsylvania? Well, I'm a Pennsylvania native myself, and I think he has a great chance, especially out west. In the east, he might not, with like the more cities and stuff, but out west, like with most of the farming communities and stuff, I think he has a very good chance. Pennsylvania has a tradition of very like strong Democratic support. Why do you think the Republicans getting more support in Pennsylvania recently? Well, honestly, a lot of newly registered voters, like in my county in Pennsylvania, we've had the shift from Democratic to Republican voters has been like substantial. Like, it used to be a deficit of like 6,000 voters. Now it's like a positive of 4,000 in favor of Republicans. So I believe across the state, it's the trend has been there. So I think he has a fairly good chance in Pennsylvania.
If you had to single out one issue for you this election, what would that be? The Second Amendment, as you can see by my hat. I'm a fairly strong Second Amendment supporter, and I think Donald Trump has very good conservative values in that department, so that's one of my strong points in voting for him.